Jag har dukat upp ett kaffebord här till er. Välkommen Elisabeth. Tack ska du ha. Och vi skulle haft Moa Gammel här som sitting in, som det heter i USA. Och hon vaknade och hade maginfluensa, så hon frågade om hon skulle komma med en hink. Det tyckte inte jag var någon bra idé. Nej, det var väldigt glad för att du avstyrde. Det var bra att jag avstyrde. Vi är tappra. Och vi har tappra. Vi har ingen diarreka, säger jag. Vi är inte radioaktiva just nu. Nej, vad bra. Förhoppningsvis och inte. Och du och jag som är lite hypokondriker, vi har undrat väldigt mycket om det där, eller hur? Mm. Ja. Och du har varit radioaktiv, så du fick inte ens... Jag hade cancer i sköldkörteln. Ja. Som de tog bort, och sen fick jag ligga 3 dygn på radiumhemmet isolerad. Med en sån här radioaktiv, efter att jag fått en sån här radioaktiv injektion. Mm. Så jag fick inte träffa någon på 3 dygn. Mm. Och maten kom och ställdes utanför dörren till mitt rum. Och där fick jag hämta den, och sen fick jag ställa ut den. Jag fick en egen toalett som ingen annan fick använda, som skulle saneras sen. Så att ingen visste, ja det var kanske 20-30 meters avstånd kunde jag se då sköterskor som gick i korridor. Men i övrigt så var jag... helt ensam, men jag trivdes jättebra. Jag trivdes alltid bra i mitt eget sällskap, och jag hade sysselsättning och jag skrev och jobbade. Det är man bara känner, jag vill träffa någon. Nej, tvärtom. Jag tittade på tv. Lite retreat kan man tänka. Lite grann som en retreat kan man väl säga. Ja, jag behövde det. Och det här radioaktiviteten, det känner man ju ingenting av, tack och lov. Det gör ju inte ont. Nej. Men det gör ont. Vi ska byta ämne till något trevligare. Jag ska be att Elsa kommer in här med lite bakelser som ni ska få smaska i. Ska vi gissa vad det är för någonting också kanske? Du får gissa vad det är. Jag är inte säker på att jag har tittat. Kolla dem här. Oj, så vackra. Åh, herregud. Nej, men, oj. Så varsågod och hugg in. Oj, det ser ut som en lök. Men nej, det är ingen lök, kan jag lova dig. Jag kan inte äta sånt där på grund av min mage. Är det så? Ja, jag kan inte äta kaffebröd. Nej, ingenting då får jag diarré. Men du... Och det vill jag väl inte? Jo, nej, men då tar jag en sån här. Nej, det vill vi inte. Nej, jag kan bara ha en och, liksom och nosa lite på mig. Men de där var ju helt fantastiska. Jag måste ta en sån här. De ser helt overkliga ut. Ja. Jag undrar om jag ska ta en och ta hem till min man, för han älskar sånt. Ja, du kan få en i en doggybag sen. Ja. Jag tar en så här. Men här har du inte gjort själv. Så får jag skratta. Ska vi prova? Ja, de ser det helt fantastiskt. Det här ser lite citronet ut, kan det stämma? Ja, är det någon mos? Och säger du en som äter bakelser och kakor? Men, åh gud vad goda. Absolut. Tänkte du... Nej, men jag tänker lite grann. De flesta gånger om jag bjuder på redaktionen eller på andra ställen så tycker jag att alla säger, åh vad fint, och sen så är det ingen som tar. Äter de inte? Nej, men ingen det har äter. Det är ju en kalori, det är ju kaloribomber det här. Ja, men det handlar ju om det. Varför man inte äter då? Varför man inte äter? Ja, därför att man då blir så oerhört rädd att gå upp i vikt. Ja. Samtidigt tror jag att man ändå smygäter. Jag ska ju ta hem de här. Och då kommer du äta dem hem. Du sa att din man skulle få det, men han egentligen kommer du själv äta dem? Nej, men jag tror att han kommer äta upp det mesta. För han är riktigt kakmonster och sånt där. Men sen jag var sjuk och hade cancer i bukspottkörteln och tog bort en massa organ, så kan inte jag äta sådana här saker. Nej, det förstår jag. Magen tar inte emot det. Det blir bara liksom... Du får inte berätta nu mer av vad som händer. Så ni inte tappar matlusten. Nej. Men du, vad har du för förhållande till din kropp? Vad jag har? Ja, till din kropp. Ganska avspänt nu för tiden. Säger du kropp eller vikt? Vad menar du? Tänker du kropp nu? Eller? Om jag börjar med kropp då. Då ska jag säga att när jag var i tonåren och växte väldigt fort, jag är 1,83. Mm. Då var jag väldigt så här komplexfylld några år. Var helt så här besatt av hur jag skulle kunna bli kortare och så. Och det går ju inte. Jo, det går då. Okay. Man kan kapa av, benen. Absolut. Och sen kan man då sätta ihop dem igen så att man kan korta av kanske lårbenet så här mycket. Det går faktiskt. Ja. Tänkte du så egentligen? Alltså jag tror alla tonåringar hakar upp sig på någonting. Mm. Jag hade liksom längden som jag hakade upp mig på. Och killarna har inte hunnit växa. De har inte hunnit växa, precis. Och jag tvingade liksom min skolsköterska att skicka mig på sån här hormonundersökning. För jag var helt säker på att jag hade en hormonstörning som gjorde att jag skulle bli jättelång. Och du tittade inte på din syster eller din familj? Nej, alla är ju långa i min familj. Ja. Så att, men då gjorde jag det. Och sen så kom du mig fram till att jag faktiskt inte hade det. Och då blev jag helt förtvivlad, för jag ville ha det.
För då skulle de stoppa, ja. Då skulle de tänka att då kunde man kanske, man kan ju göra så att man framkallar mens tidigare så att, att man liksom stannar av. Det var ju väldigt skönt att jag inte behövde göra det, men men det idag då, när du blev ju en lång och stilig kvinna. Nu tycker jag det, nu, sen har, ifrån man, kanske 25-årsåldern, då är jag nog verkligen, hade jag fått välja så hade nu ändå varit ungefär som jag har i längd som jag är nu. Så att nu känner jag mig jätte... Mm. Det här är verkligen jag. Mm. Och att jag också kan känna lite så här, när man blir äldre och inte syns lika mycket generellt, då är det ganska härligt att man plötsligt bara syns genom sin mängden. Egen. Det är inte helt tokigt. Men du, nu frågade du vikt då. Vad har du för förhållande till vikt? Faktiskt ganska avspänt. Men jag blir så här lite stressad. Då går jag upp några kilo och så försöker jag liksom träna lite mer. Och då slutar jag äta bröd ett tag. Och så jag håller på att korrigera lite grann. Men inte så att jag är fixerad vid det. För du, Elisabeth, har ju nu gått igenom så mycket och är väldigt smal på grund av kanske... Väldigt smal är väl en överdrift kanske, men, smalare. Smal är du i alla fall. Tack. Har du haft ett förhållande till det här med vikt, att du inte vill gå upp och sådana saker? Ja, men jag kan säga, just med tanke på vad Åsa säger. Hon säger hon var 1,83 lång då när hon växte upp. När jag var 13-14 år, då var jag 1,70, då hade jag blivit 1,70 lång. Och jag tyckte att jag var så fruktansvärt lång så att jag började gå framåtlutad. Mm. Och då var det ändå bara 1,70. Mm. Så att unga kvinnors rädsla för att bli långa på den tiden var ju förlamande. Mm. Och sen upptäckte jag att man 1,70, det är ju en medellängd, det är ju fullt normalt. Nu har jag gått ner några centimeter, utan nu är jag väl 1,68. Men vad handlar det om? Att man inte får synas så mycket? Ja, det handlar om att man får inte resa sig ovanför mängden. Alltså alla skulle vara 1,66 ungefär. Och var man längre, då avvek man. Och jag avvek ju också som barn genom att jag alltid var så tjock också. Då, så att jag var ju mobbad för det. Och det gjorde att jag fick ju en oerhört förvriden inställning, syn på min kropp. Jag har alltid hatat min kropp. På grund av det som hände i min barndom. Och det har inte gått över? Det går aldrig över. Och det där med att hela tiden korrigera sin vikt. Nu har jag slutat att väga mig så att jag orkar inte. För det blir en ännu större frustration. Men att hela tiden se till att nej, det får jag inte äta och det får jag inte äta. Och då måste jag träna lite mer för att gå ner de kalorier, för bort de kalorierna. Så att, och det är någonting som jag tror vi kvinnor lever med och hela livet. Men, och jag är ju tvärtom då. Jag vill ju bli lång. Mm. Och det är inte heller så lätt. Det är lite svårt att bli kortare. Högklackade skor är ett bra sätt. Ja, det går ju att fuska. Men man kan inte ha hur höga som helst. Nej. Och sen var jag alldeles för smal, tyckte jag. Så det var tvärtom. Ja, men det brukar vara så. Är man för smal, då är det fel. Ja, är man för tjock, då är det fel. Ingenting är bra. Varför är, nu börjar det bli lite mer så bland killar också, att man är... Väldigt stå framför spegeln och titta kritiskt på sin kropp. Ja, det är ju det att samhällsutvecklingen har blivit så att man koncentrerar sig mer och mer på det yttre. Och man jämförs mer och mer med andra människor. Sociala medier, Instagram, Facebook, allt det där har ju också förstorat och förstärkt det här. Att man lägger ut bilder på sig själv. Man exponerar sin egen kropp ofta. Inte sällan naken faktiskt, eller halvnaken. Och sen de som läser detta ser ju de här bilderna. Och ser, ja men så här vill jag ju se ut. Men jag tycker att det finns olika trender. Ja, det finns ju också de som är rätt liksom bekväma med att de väger kanske lite för mycket om man tänker att det kan bli sjukdomar i framtiden. Alltså hela liksom kroppsaktivistiska trenden går ju åt andra hållet, att man verkligen ska acceptera hur man ser ut och vara stolt över hur man ser ut. Och jag märker också på en yngre generation, jag har en 23-årig dotter. Och hon är som en hök. Om jag säger då så här, nej jag kanske inte ska ta den här bakisen. Då är hon bara så här, lägg av. Jaha. Ja, just det. Hon är jättebestämd på att håll inte på och diskutera det. Och framförallt, jag vill inte höra dig säga de här sakerna. Alltså, det kan fastna i min hjärna. Mm. Ja, precis. Det är ju fan intressant tycker jag. Det visste inte jag att det fanns en sån motrörelse. Jo, de är verkligen... Alltså... Ja, och när tar den över då, den här rörelsen? Nej, jag tror de kommer gå parallellt. Det kommer väldigt starkt också. Men det är, också. Kan man säga, det är ju liksom lite kommunist... De kommer balansera varandra då, så att säga. Så att kvinnors, framförallt, eller mäns syn på sina kroppar kommer att bli... i framtiden ganska
normala och ganska okomplicerade. Men jag tror de här nu som försöker med att man ska acceptera sin kropp och det här kroppsaktivismen, tyvärr är ju inte de i majoritet skulle jag säga. Jag tror de flesta, och framförallt flesta kvinnor, håller ändå på och snurrar runt det här. Skönhetsingreppen, antalet skönhetsingrepp, det växer ju absolut enormt och ibland rätt okontrollerat på ställen som inte kanske skulle. Skönhetsingrepp är ju liksom någonting av ondo, ser jag. Däremot tycker jag inte det är fel att kontrollera sin vikt. Jag menar, du mår bättre om du inte är övervikt. Alltså, välfärdssjukdomar som fetma, övervikt, leder ju till diabetes, det leder till hjärtproblem. Det är väl ändå att man bara inte vill att det ska sätta sig i huvudet. Det sätter sig i kroppen och det är inte heller bra, va? Nej. Men det är klart att det ska inte sätta sig i huvudet, självklart inte. Det för det förlamar allting annat. Och det förlamar alla andra intellektuella aktiviteter som man heller borde ägna sig åt. Mm. Men sen är det väl också att det historiskt alltid har varit så att kvinnor ofta, att man blir betraktad, att man blir liksom sedd utifrån och att man har liksom tagit över den bilden. Man känner att man blir sedd utifrån och att kvinnor håller på med det på ett helt annat sätt än vad män historiskt har gjort. Nu kanske det håller på att ändras eftersom just som i någon slags kommersialistisk tid så säljer man ju lika, eller inte lika mycket, men hela den här sminkindustrin för män och hela den här objektifieringen av män som vi också ser. Och att ser man nu också kan retuschera sina bilder så man kan se ut helt annorlunda. Men det kommer en gäst här snart in, en man in i korsett. Ja. Det blir väldigt roligt. Han har då, när ni är historiker, har funderat på det var kvinna, hur det var kvinna på 1800-talet. Mm. Där de här suffragetterna faktiskt började, dåtidens feminister, att kasta dem. Och då när man ser på de bilderna, då är midjorna lika de är smalare än halsen. Ja. Ja. Och då måste de ha tagit bort revben, för man kan inte få midjorna. Nej, och det är det jag ska fråga honom. För han har nu provat också att träna, fysisk träning med korsett. För de gjorde ju allting med korsett. Men det är oerhört farligt. Vi kan titta hur han håller på här. Det ska bli kul. Det är oerhört farligt att använda korsett. Aha. Därför det tränger ihop organen så att kroppen fungerar inte. Men han tyckte han fick mycket midja, har han sagt. Det var otroligt jobbigt. Men det är inte bra för ryggen. jag trodde att den skulle vara mer så lite laxrosa. Lite mer laxrosa och sådär blankt. Det får vi slaga lite på, att ni är besvikna på att den inte var lite sportig. Ja, vanlig svart. En vanlig svart liksom sådär midjebälte, det var väl ingenting. Nej, okej, jag säger det till honom. I alla fall ska vi höra vad han kom fram till. Hörrni, nu har inte du ätit upp din. Nej, men du ser, här försöker jag sitta och vara så här kroppsaccepterande. Och egentligen sitter jag ändå och håller på att liksom peta den här bakom. Jag tänkte kanske att ni hade sagt, nej, jag ska inte ha, jag tar en sen. Jag tar hem till min man. Nu vet jag att du inte kan. Men du får inte berätta igen vad som händer om du äter en bakis. Sluta. Nej, jag har inte sagt vad som händer. Inte så i detalj. Nej. Men jag kommer inte ta upp det här heller, jag lovar dig. Jag försöker glömma det, jag försöker leva med det här. Ja, det är en allvarlig sak, ska vi säga också. Det du har gått igenom. Men nu kan man skoja om det efter alla dessa år. Kan du skoja om det nu? Absolut. Ja. Ja, hoppas du inte tog illa upp, men det var bara det att... Jag tog inte illa upp, men det är bra. Inte alls. Vi vill inte höra mer om maginfluensa. Inga mer om problem med mina sjukdomar. Nej, nej.